Han är på B, eller på C. Nej, jag ska lysa. Kolla, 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 kolla. LOL! Han dog! Han dog! Vad i helvete? Vadå, skriver han vad i helvete? Nej, han klarar. Ja, eller hur, så dör jag, vad fan. Nej, runden är slut. Ja, men... jag hatar sånt där alltså. Kan man TK eller? Nej, Chiba, det... Chiba, kollar du på streamen? Nej, alltså jag vet inte vad du pratar om. Vi kollar på en stream på en kille som spelar BF på Public. Vad var han gjorde för någonting? Radda har gått in och ska lysa han i ansiktet. Men kan vi inte göra det lite mindre obvious, bara äga honom liksom? Där har du länken. När vi vet vad han är liksom. Det är sjukt mycket roligare att flasha ju. Han kommer att byta server. Jag skickar länken till Latex också när de sitter och kollar. Fan, han tabbade ut. Han håller på att mjuka nu. Det var inte så lång delay på servern faktiskt. Det är typ en eller två sekunder. Eller på stream. Nej, absolut inte. Men du hade streamen också då, alla, samtidigt som du lirade. Ja, han är inte kvar på servern. Jo då, han är kvar. Det är så det funkar. Jag tror jag kom in direkt. Men du måste installera till Internet Explorer också. Ja, du måste installera själv. Kan man TK eller? Vart spånar han någonstans? Vi sa, jag sa inte. Han har inte spånat den, vi ser inte. Ska se vart han spånar. Ja, han spånar. Där. Jobbigt att hålla på att tabba in ut hela tiden. Vart är han då? Han är... Där är han. Vart är du, Alex? Vänta tills det kommer fiender innan du lyser. Jag ska springa och störa han hela tiden. Men Radda, om du gör det, då kan jag vara i andra laget så kan jag döda honom hela tiden med systerna. Där är han. Opera är dock det bästa om du lämnar dem bra. Ja. Jag kom in i samma skål. Vänta. Vad är det man ska ha på då? Då ska man ha på flashlight, eller hur? Ja. Tactical light. Nice, jag spånar på dig. Nej, jag dog också. Vad säger han nu? Han pratar ju ingenting. Alltså, kan hon sluta ställa sig? Hon slutar ställa sig framför mig eller? Nej, i ryggen. Han är död. Vart är han? Jag är revivar. Du har... Du har 30. Då är det någon jävla skumt. Nej, han springer ifrån. Ja, han sätter på en starkare lampa, typ huvudvapenlampa. En starkare? Jag tror det. Nej, jag dog. Typ kommer att... Nej, nu får han ju frags. Nej, jag tror det. Det är ju konstant också! Men jag vill inte vilja säga honom. Är han dum i huvudet eller? Vem är det då? Att han inte har fattat det liksom. Nej, mitt tabbfönster synt. Jag kan inte göra honom. Jag måste ta suicide. Här. På vägen. Vad nickar han? Letar han efter mig? Kravel. Vad nickar han? Kravel. Exiboy. Jag kan inte ta suicide eller något heller. Nej, han ska banna dig tror jag. Jag tror det är hans server.
Ja, han kommer banna dig. Nej. Jag drog från servern. Ska in snart igen. Hur dum i huvudet. Ja, ah, okej. Okay. Jag ska inte dum i huvudet. Åh, fy fan bra. Det är ju svinbra, för du har ju IP till, till hans VNC. Massa IP man ju. Och massa IP, det är skitintressant. Det var ju sådär Kim gjorde. Ja, kanske vi kan försöka ta reda på vad lösenordet är. Kim Magnusson. Han är vid biljetthuset, Röda. Nej, inte Röda. Vad så jävla retard att göra såhär. Så han är fortfarande sur. Han stod och sköt med ficklamporna i ögonen på typ i 10 minuter. Han tyckte det var skitkul. Men Röda, du går in va? Jag ska in igen. Jag tror att du går in med de där knallkännen i det.